affärsvärlden om det där var de här. Titta, åtta rör. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 Stureplan. Jag vill låna 5 000 av banken. 5 000 Banken har ett utlåningstak på 4. Och ni såg väl där i affärsvärlden om det där, vad de hade skrivit där? Nej. Jo, det senaste numret. Ja, du måste kolla det. Kan inte jag få vara med och spela? Ni har väl hört er pojkar att skomakare blivit din läst. Eller ännu bättre, mina herrar, skurkärring blivit din trasa. Vet du vad ni gör? Det var det bästa jag hade. Ja. Får hålla dem kort så du håller dem kort. Nej, har ni sett? Kreditmarknaden är avreglerad. Ja. Det är högborget. Wow, valutaregleringen upphävd. Vi har gud på våran sida. Jag köper ett hotell. Snabbt. Det är högborget. Här ska vi se vad vi har där. Jag köper Grand Hotel vid Sergels torg också. Grabbar ryck här nu. Och ta här. Precis. Vad är det? Lyssna nu här noga. Nu kommer grejerna. Alltså det kommer inte på en gång utan det kommer sådär successivt. Du har vunnit andra pris i en skönhetstävling. Sparbanken Väst har gått i konkurs. Hörrni, vakna. Fel att det har blivit på det här viset. Du har levt över dina tillgångar. Du har haft alldeles för bra betalt. Nu får du se till att klara upp den här skiten också. Hej och välkomna. Jag heter Gösta Bredefelt och jag ska presentera den här filmen för er. Utvecklingen under 90-talet har kännetecknats av den ekonomiska kris som vi har hamnat i. Där en hög statsskuld och en växande arbetslöshet innebär stora påfrestningar på välfärdssystemet. Många anser att orsakerna till uppkomsten av krisen grundlades redan under 70-talet. Och att den beror på att den offentliga sektorn blivit för stor för svensk ekonomi. Att svenska folket har överkonsumerat. Att vi har levt över våra tillgångar. Vi ska i den här filmen tillsammans med bland annat ekonomerna Sören Wibe och Carl Hamilton ge er en annan förklaring.
Vi kommer också att diskutera dagens politik för att lösa Sveriges problem. Jag tror att man kan säga att egentligen så startade den svenska krisen i mitten av 80-talet. Då inledde vi en period av marknadsanpassning på en rad områden och vi avreglerade en rad sektorer. Och framförallt så avreglerade vi bankerna. Fram till 1985, då hade Sverige haft ett system där man kontrollerade hur mycket bankerna fick låna ut och vilken ränta de fick ta. Och det var ett system som hade stått sig i bortåt 100 år. Men över en natt så tog man bort de här begränsningarna. Och med tanken trodde man naturligtvis att bankerna skulle då klara av det här och de skulle låna ut pengar till vettiga ändamål. Men vi vet ju nu efterhand vad som blev resultatet. Nämligen att bankerna lånade ut då, pengar till rena spekulationsändamål och startade en spekulationskarusell som drev priser och kostnader i höjden. Det är den ena faktorn. Det här slutade så småningom då med en krasch och med att skattebetalarna får bekosta åtskilliga miljarder för att alltså, rädda den här banksfären. Det är den ena faktorn. Den andra faktorn av betydelse det är att vi 1990 genomför en skattereform. Och den här skattereformen den har mycket stora effekter på samhällsekonomin och så gott som samtliga negativa. Det ena är att den omfördelar inkomster från fattiga till rika så vi får en ökning av inkomstojämlikheten. Sen ändrar den villkoren för lånande och sparande vilket gör att människorna börjar spara och när människor börjar spara då köper de mindre och då faller efterfrågan och då ökar arbetslösheten. Den enda faktorn. Den tredje faktorn var det att reformen var grovt underfinansierad. Vilket alltså innebär att man ändrade om skatteskalan på så sätt att staten fick ett stort budgetunderskott. Sammantaget så betyder alla de här sakerna att vi hamnade in i en spiral där vi får en ökad arbetslöshet och parallellt med ett ökande budgetunderskott. Och så försöker man lösa de här problemen genom att angripa budgetunderskottet genom nedskärningar. Och när man angriper dem, när man försöker då skära ner på transfereringar och bidrag eller inom den offentliga sektorn, ja då blir ännu fler människor arbetslösa. Staten får ännu mindre inkomster och så blir människor rädda för framtiden. Och när människor blir oroliga för framtiden därför man vet inte om man kommer att få sina pensioner eller man har kvar sin anställning. Ja, då sparar människorna ännu mer och när människorna sparar ännu mer, ja då köper de mindre affärerna och när de köper mindre affärerna så faller produktionen. Och så är vi inne i en slags hopplöshetens spiral som spinner neråt. Det här var ett par saker. Sen finns det en sak till av oerhörd betydelse. Nämligen det att man från ska säga, senare hälften av 80-talet beslutar sig för att den svenska kronan ska nu knytas till Europa-valutorna. I sista hand till ecun, naturligtvis också som ett förberedelse för EU-medlemskap och monetär union. Jag ska inte gå in på detaljer här. Jag kan bara säga att det ändrade med en fullständig katastrof. Därför att det låste våra kostnader på ett läge som var alldeles för högt i vår omvärld. Vi föll, exporten minskade. Företag gick i konkurs och så ökade arbetslösheten av det skälet. Och det här, trots att man nu la ner åtskilliga, kan säga tiotals eller kanske ända upp mot hundratals miljarder för att försöka klara av det här, så slutade ju politiken med ett rejält nederlag i slutet av 1992. Nå, sammanfattningsvis så är det de här sakerna som förklarar helt och fullt den svenska krisen. Det handlar inte om att vi hade ett välfärdssamhälle som på grund av jämlikhet eller skatter orsakade det här. Utan det handlar om en rad politiska missgrepp som man vidtar från mitten av 80-talet och fram till början av 90-talet. Och vars gemensamma nämnare egentligen är att man marknadsanpassar i olika avseenden. Det är grunden till den svenska krisen.
tror att man kan hitta förklaringen till huvuddelen av krisen under de senaste knappt 10 åren. Det hände väldigt mycket i Sverige under den här perioden. Sena 80-talet och början på 90-talet. Man kan säga att den väldigt långa, stabila, harmoniska utvecklingen från 30-talet och framåt bryts då av ett par år då det ser ut som om allt händer på en och samma gång. Vad som sker är att, och nu talar jag med ekonomens språk, vi efter avregleringen av de viktiga valuta- och kreditmarknaderna i Sverige och med de mycket stora vinster som fanns i svensk exportindustri under 80-talet, så får vi under de sista åren på det decenniumet en våldsam inflationsutveckling. Vi får en hög inflation i Sverige och ekonomin kännetecknas i långa stycken av spekulationsverksamhet, vilket gör att tillgångsvärden, framförallt på fastigheter, mark, men även börsvärden, blåses upp. Vi får en våldsam ökning i tillgångsvärden. Och det mesta av det där skulle senare visa sig vara inflationsluft. Det olyckliga är att när man ska ta ner den där bubblan så gör man det dels vid sämsta tänkbara tidpunkt och dels så gör man det med alldeles för bryska metoder, för att uttrycka det milt. Så att den svenska regeringen, och det är till att börja med Socialdemokraterna, men i synnerhet regeringen Bildt som tillträder hösten 91, prioriterar inflationskampen. Och det hade nog inte skadat att strävan att ta ner inflationen hade värderats högre i svensk ekonomi långt tidigare. Men det märkliga är att detta sker när inflationen försvinner ut ur ekonomin av sig själv. Och det gör att det bedrivs en mycket hård inflationskamp i Sverige vid sämsta tänkbara tillfälle. När det inte längre finns någon inflation och när man slåss mot några ganska luftiga förväntningar om en framtida inflation. Och resultatet av det där blir att Sverige under ett par år får väldigt höga realräntor. Realräntan, det är räntan minus inflationen. Och höga realräntor innebär att de kalkyler som fastighetsspekulationerna har byggt på håller inte längre. Och det gör att fastigheter går omkull, fastighetsbolag går omkull. Och eftersom de är högbelånade och eftersom deras affärer har baserat sig på en hög inflation, så slår de där konkurserna först in i finansbolagen som har finansierat fastighetsaffärerna och därefter in i bankväsendet, som har i långa stycken hjälpt till att finansiera finansbolag och även fastighetsaffärer direkt. Och därmed har vi från 90, men i synnerhet 91 och 92, en regelrätt finansiell kris i svensk ekonomi. Och då kan man säga så här att där står de styrande inför ett vägval hur man ska hantera den där finansiella krisen. Och de fattar i det läget sämsta tänkbara beslut. De fortsätter med en högräntepolitik, vilket leder till att krisen fördjupas. Och därmed så slår den finansiella krisen över i den reala ekonomin och kommer att förstöra produktion och sysselsättning. Och detta sammantaget gör att resultatet av den här politiken blir att det finansiella sparandet, som man talar om, ökar väldigt kraftigt. Att efterfrågan i ekonomin faller väldigt kraftigt. Jag vill minnas att den under de här 3 åren faller med i runda slängar 250 miljarder. Vilket motsvarar en 600-700 000 jobb. Så där har du större delen av arbetslösheten. Och på det här sättet, genom de felaktiga beslut som tas, att till varje pris försvara den fasta växelkursen som kräver höga räntor, att inte göra någonting åt finanskrisen när den första gången dyker upp, genom de här besluten så fördjupas
lågkonjunkturen och förvandlas under slutet på 92 och under hela 93 till en depression. Och där har du nog huvudförklaringen, om inte hela förklaringen, till de väldiga problem som svensk ekonomi allt sedan dess brottas med. Definitivt. Det är många av de här åtgärderna som ledde fram till krisen hade man inte behövt vidtaga. Låt mig ta ett exempel där, bankernas avreglering. Den hade inte alls behövt ske på det här sättet över en natt, att man tar bort alla begränsningar som vad avser bankernas räntepolitik eller hur mycket de får låna ut. Det hade man gott kunnat haft kvar. Vilka har ansvaret för krisens uppkomst? Ekonomernas ansvar. Hur stort är det? Man ska veta att många ekonomer som uttalar sig i massmedia inte kan anses vara oberoende. Förutom att även en ekonom har egna politiska värderingar så kan de vara uppbundna genom att de lever på anslag, stipendier och dylikt. Eller att de arbetar i banker, i facket, i finansdepartementet, i Riksbanken eller i av SAF anslutna organisationer. En annan viktig sak är att nationalekonomin inte är en exakt vetenskap utan bygger mera på teoretiska modeller. Ja, det är nog betydande, ska jag säga. Det gick ju en våg genom det ekonomiska skrået mot slutet av 70-talet som ändrade tänkandet på en rad punkter. Och riktningen på förändringen var entydig, nämligen att det gick bort ifrån den här tanken att marknadsekonomin ändå är imperfekt och vi behöver en stat eller ett samhälle som korrigerar detta. Mot en tanke att det absolut bästa för ekonomin är en ren marknadsekonomi. Och det gick igen på område efter område. Framförallt kanske då i synen på regleringar. Jag har nämnt bankregleringarna här där man sa från ekonomhåll att ja, det är bara bra, det finns ingen anledning att sätta gränser för bankerna. För bankerna vet själv bäst hur de ska placera sina pengar. Och om vi bara tar bort samhällets onödiga klåfingriga regleringar här så kommer bankerna att investera där det är absolut bäst för samhället som helhet. Det var ju fullständigt felaktigt. Ett annat exempel kan jag nämna, det gäller när man gick igenom effekterna av skattereformen där man inte alls förutsåg vad som skulle ske, där man talade om att det skulle bli dynamiska effekter som skulle öka intäkterna till staten. I själva verket så skapade hela den här reformen ett gigantiskt svart hål i statsbudgeten. Låt mig direkt säga här att jag ska inte på något sätt förhäva mig själv i det här fallet. För att till exempel då det gäller det skattereformen så insåg inte jag en hel del av de effekter som följde. Däremot kan jag säga så tycker jag att om man som vetenskapsman och forskare ser ändå att man har gjort ett fel på det här sättet, man har missbedömt det, då är det ens skyldighet att rätta till det hela. Och jag kan säga att det stora felet med skattereformen är ju att man, trots att man nu inser att det gick på tok, så vägrar man ju i sten att förändra det här. Det är väl det stora, stora problemet med det. Om man ska vara riktigt ärlig även som ekonom så är det svårt att inte lägga en viss del av ansvaret, åtminstone det moraliska ansvaret, på ledande ekonomer. Det är utan tvivel så att ekonomerna skrev ut receptet för den här olycksaliga krishanteringen långt tidigare. Och att de uppmuntrade och hejade på de dåraktiga politikerna under det här förloppet. Och det märkliga är att man var så övertygad om att ha rätt att man fortsatte att heja på denna skadeskjutna regering även när det var för utomstående helt uppenbart att politiken ledde vilse.
Här uppstod alltså den paradoxala situationen att Nobelpristagare i utlandet, som Paul Samuelson till exempel, kallt konstaterande att den politik som svenskarna förde inte hade några förutsättningar att lyckas och kunde leda till katastrofala resultat. Men att de duktiga svenska ekonomer som hade givit Samuelson det där priset fullständigt underkände hans analys och uppmuntrade regeringen att fortsätta på den inslagna vägen. Det är väl så här att det är så stora grupper av svensk etablissemang, politiskt och ekonomiskt, som har varit direkt inblandade i de stora konkurserna och i en galen ekonomisk politik, att ingen har kunnat spela rollen av den som ställer de andra till svars. Och det är klart att antalet fall av ren brottslighet har nog varit förhållandevis få. Det är inte riktigt där skon klämmer, utan problemet är ju att man har fört en dåraktig politik. Alltså det är en slags systematisk inkompetens som har svept över landet under ett par års tid. Och i huvudsak är det på det sättet att politiker ska ställas till svars i de allmänna valen. Och det har de naturligtvis gjort. Men jag håller med dig, visst kan man reagera moraliskt över att höga ämbetsmän bara promenerar vidare till nästa välbetalda jobb, eller att fallskärmarna vecklar ut sig efter att man har misskött sig så till en milda grad. Men i och med att så många människor är inblandade, så är det i realiteten väldigt svårt att göra någonting åt det där. Hur stort är politikernas ansvar? Vi ska höra med några företrädare för de partier som hade makten mellan 1990 till 94. Sverige har lyckats klara sig utan arbetslöshet, trots att det har varit väldiga svårigheter med ekonomin förut. Men det var först när vi började anpassa oss till EU som arbetslösheten steg, och nu är den lika hög som EU. Så det måste vara ett samband där. Och ansvaret då, ja, det är en konstig syn på vad ekonomi är som har gripit omkring sig. Man tror att den här nyliberala ekonomiska teorin är den enda som fungerar. Så i verket har den aldrig fungerat. Det är inte något nytt, utan den har prövats förut och alltid skapat orättvisor. Eliten får det bra, stora massorna får det sämre. Och den här grep omkring sig, skulle jag vilja säga, början på 80-talet. Kjell-Olof Feldt släppte in kanslihushögern, utbildade människor från Handelshögskolan, tror jag. Som i sin tur då är en privat stiftelse finansierad av vissa ekonomiska intressen i Sverige, bland annat. Och man trumfade in att detta var det moderna. Det finns också i Thatchers England, det finns i EU, det finns i Internationella valutafonden, strukturanpassningsprogrammen för de stackars uländerna, som alltså tvingas att skära ner offentliga sektor, öka exporten för att betala skulderna. Alltså hela den här synen som vi har, som är så felaktig tycker jag, nyliberal ekonomisk teori, det är orsaken till det hela. Och då kan man fråga sig vilka partier, vilka människor bär skulden för det. Det är svårt, det är någon sorts drev som har gått att detta är det som gäller, och det är svårt att peka ut någon absolut ansvarig här. Man kan ju till exempel diskutera beslutet eller politiken på hösten 1992 när räntorna stack i höjden, och där man i efterhand så att säga skulle kunna säga att visst, vi borde kanske ha devalverat tidigare. Även i efterhand har en del försökt försvara det med att det var en förtroendeskapande politik, men det är jag inte alldeles säker på att det var. Men när man var där, i den situationen vi då befann oss, då var det ju inte så alldeles lätt att dra den slutsatsen, utan det är en sån slutsats man kan dra med facit i hand, tycker jag. Inte när man ser det i efterhand. Det är klart att om vi hade vetat om att vi inte skulle kunna försvara den fasta kronkursen, så hade det kanske varit annorlunda. Men det var ju det vi inte visste.
Man vet ju inte resultatet förrän efteråt. Det vi visste var ju att Sverige under 20 år hade fått ett rykte som devalveringsland. Och om vi skulle antingen släppt relativt tidigt kronkursen eller gjort en aktiv devalvering, så hade det inneburit att vi hade förstärkt det misstroendet, vilket i sin tur hade skapat problem högre ränta än annars. Det var ju en samstämmighet som framgick hösten 92 mellan Socialdemokraterna, Riksbanken och regeringspartierna om att här borde vi sträva efter att försvara kronkursen, se till att vi istället med andra åtgärder skapade förutsättningar för bättre konkurrenskraft. I krisens spår har det kommit växande sociala klyftor, rekordhög